Hej på er gänget! Hej! Som ni kanske såg så har vi packat transporten för att alltså vädret har varit kaos de senaste dagarna. Det har regnat så otroligt mycket, blåser massor och det ska regna idag. Gör inte det just nu, men det ska göra det. Så vi tänkte susa iväg till ridhuset med hästarna. De behöver dressyra lite grann och vår paddock är blöt som tusan. Och det roliga är att vi har ju ordnat tävlingar nu här i vår ridklubb. Ja. Och det var blött för dig som stod på banan 2 dagar i sträck. Japp, jag kan säga att man var rätt så... Alltså ena dagen jag ger upp om det här och försöker att vara torr, för det går typ inte. Men det gick bra ändå och som tur var så har vi bra underlag som gör att det liksom fortfarande är fast trots att det var blött. Men vi tänkte i alla fall åka iväg till ridhuset och dressyra och vi börjar med Fokus och Bella som ju ligger och sover som ni kanske såg också. Varför är det alltid så? Ja. Alltså typ en halv minut innan vi skulle gå ut så ser vi bara så här, hur de lägger sig till detta. Men då är de kanske pigga och glada när vi ska rida och de går upp vidare. Det håller vi tummarna för. Nu är det 2 smutsiga hästar inne, det var länge sedan det var det. Ja, vi har haft det ganska lyxigt nu när det har varit torrt. Men alltså din manfokus, den börjar bli lång också. Och nu är det smutsig där. Och smutsig här. Men det kommer jag inte kunna göra någonting åt så du får se ut så där. Och väldigt smutsig här. Ska vi göra något åt det? Du bryr dig inte. Det var ju många som uppskattade vår film där vi bytte hästar med varandra. Men nu får vi hålla lite på det nu när vi har anmält oss till de första tävlingarna, eller vad säger du? Ja, det får vi väl göra, för nu måste vi ju träna lite inför det. Ja, verkligen. Och vi rider ju så pass få pass på banan som ni vet. Så när vi väl rider på banan vill vi ju gärna rida våra egna hästar så att vi kan bli varma i kläderna och känna oss så förberedda som möjligt helt enkelt. Nu har regnet kommit och någonting som också har kommit är fiskmåsar. Nog för att vi brukar ha liksom lite fiskmåsar här då och då, men alltså nu är det typ ett helt jäkla gäng här. Och det ska tilläggas att närmsta havet ligger ju typ drygt en timme härifrån, så ni har nog flygit lite fel hörni.
Medan hästarna får lite käk så tänkte vi att vi skulle fylla på med lite energi. För det är ju väldigt viktigt i stallet och jag kände också att det är så himla svårt att hitta bra energi som inte behöver kylas. Mm. Och därför är vi väldigt glada att Wifood är med och sponsrar den här videon. Mm, verkligen, och ni är många som har velat ha önskemål på bra mellanmål i stallet. Och nu kan vi äntligen tipsa er om det här. Och det här är då måltidsersättningar, det vill säga inte proteinshake, inte några bantningsdrycker utan bara bra måltidsersättningar som du kan ha om du vet om att du ska tillbringa många timmar i stallet. Mm. Och en sån här håller dig mätt i 3-5 timmar. Så ni märker ju, det är liksom, du kan ta en sån här och ersätta lunchen. Eller så kanske det räcker att du dricker en halv och ersätter det som ett mellanmål liksom. Mm. Så det är hur bra som helst och det finns i massa olika smaker. Men vi har testat de här fyra, eller jag har testat de här fyra. Men hur som helst så har vi vanilj här, väldigt god. Sen har vi fresh berry och den är som det låter, lite fräschare. Mm. Sen håller Emma i, är det chokladen? Jajamän. Ja, och alltså den smakar ju som valfri liksom chokladdryck som man köper i affären. Väldigt god. Mm. Och sen har vi också cold brew coffee heter den, va? Jajamän. Ja. Och det roliga är att jag är ingen kaffedrickare egentligen, men den smakar som en bra islatte typ. Ja. Och det kan du dricka. Det kan jag dricka. Så att den är inte dum alltså. Nej, så jag kan tänka mig att de som älskar kaffe, alltså ni kommer ju att älska den här. Mm. Om till och med du som inte ens dricker kaffe gillar den. Ja, och tänker ett par isbitar i den när man sitter hemma och har det lite gött. Ja. Men det funkar ju som sagt lika bra ljumna eller vad man ska säga som det ju är i stallet. Mm, det är perfekt. Och vi har dessutom en rabattkod och den är Elfstrand10. Och använder ni den så får ni 10% rabatt hos Wifood. Och vi har länkat till Wifood i beskrivningen av det här klippet så att ni inte kan missa det. Mm. Nu är frågan vilken jag ska förtära idag då, Emma. Vilken är du sugen på? Choklad tror jag. Ja, men vi är ju riktiga chokladtjejer så jag förstår ändå ditt val får jag säga. Ja, det här ska bli gott. Ja, vi kommer ju att tillbringa ännu fler timmar i stallet nu. Nu ska jag ju boppen och taget iväg till ridhuset också. Så då kan det behövas påfyllning av energi om man säger så. Mm. För vi alla vet ju hur många timmar vi ryttare kan tillbringa i stallet. Ja, och jag menar det finns ju de som rider en 7-8 hästar om dagen. Mm. Då är det perfekt för det är enkelt att få i sig och det är bara att klunka i sig liksom. Ja, innehåller alla mikro- och makronutrienter som behövs. Bra energi helt enkelt. Så spana gärna in Wifood och använd vår kod ifall ni vill hoppa där. Nu är Fokus klar med sin mat. Nu måste vi se ifall han har lust att smaka lite på. Vilken smak är det, Anna? Ja, men det är chokladen. Mm. Och jag tar bara lite grann här. Fokus! Vill du smaka choklad? Han är så upptagen med. Får vi se om han är. Han slickar på det, va? Var det konstigt? Kolla, han har verkat en bus. Ska vi kolla Bella också? Vad fräsch min hand är. Jag måste se till att. Nu ska vi se om du vill ha det, man. Vill du smaka? Ja, tack. Mm. Mumsy. Eller? Ja, det var lite konstigt. Men det har jag aldrig smakat på förut, säger hon. Men det var lite gott, va? Du kanske gillar kaffe bättre. Eller fresh berry kanske är deras smak. Hon skulle behöva kaffe med tanke på hur mycket hon sover. Alltså, Bobben, ni sågs liksom i hagen för typ 3 sekunder sedan. Ja, men det räcker inte. Nej. Nu har vi gjort ett byte till gubbligan. Mm, och ni är också skitiga. Ja, men ni behöver också tränas, hörrni. Men hur kändes Fokus då, Anna? Alltså, han var så fin. Det var verkligen jättekul, för han kändes väldigt elastisk, mjuk, energisk. Mm. Och
inte bakom skänkel överhuvudtaget, utan han var snarare så här, när får jag börja trava, när jag skrittar, att han, ja, men det kändes lite som att han frågade hela tiden vad som skulle göras härnäst. Ja, men det är ju den känslan som man vill ha. Ja. Och Bella, hon kändes riktigt bra också. Hon var superfin, kanske lite, vad ska man säga, längre och tyngre i kroppen än vad hon har varit det senaste. Men liksom väldigt härlig ridbarhet och ja, men jag kan inte klaga. Det var superbra känsla för mig också. Ja, jättekul. Så nu får vi se vad ni har att leverera idag då. Tjejer och hästar som står här efter två bra pass. Ja, men alltså alla hästarna har varit superduktiga idag, så jag tycker det är skitroligt. Gamlingarna, de blir bara i bättre och bättre form. Boppen blir bättre och bättre hela tiden, som vi tjötar om ständigt, men det är kul. Ja, men jättekul. Men kissar du Lilian nu? Ja, lite kissnödig. Jag tror han har lite svårt att hålla tätt själv. Ja, jag tror det är. För det droppar lite av sig. Ja. Men Tage, han kändes... Alltså som han gjorde typ i, när var han var så finast? Var det i somras, höstas någon gång? Ja, jag tror det. Ja, för grejen är att jag alltid tyckte att han var fin. Men så har jag inte riktigt fått den här känslan där han liksom verkligen tar stöd på bettet och jobbar igenom hela ryggen. Mm. Men idag fick jag verkligen den känslan att han känns laddad liksom. Mm. Spänstig och härlig och... Ja, det var riktigt kul att rida idag. Ja, men det syntes. Mm. Men vi får väl helt enkelt ta och packa in er och be oss hemåt igen. Så du kanske kan kissa på riktigt. Mm. Mm. Okej, hörni, nu var det precis lite drama här på slätta. Jag älskar att du kallar det för drama också. Ja, det roliga är att nu sitter vi i Annas bil. Vi kom precis hem med hästarna med transporten och den stora bilen. Och då, jag bara, vart tog kameran vägen? Bara hittade den inte i transporten, inte i bilen, inte i min ficka. Och sen bara, Anna bara, Emma, jag kom på att du la ju den på transporten. Alltså där, vad kallar man? Julhuset. Ja, på julhuset på transporten. Och jag bara, jäklar! Och då tog vi in hästarna, så de står i varsin box nu. Bara kastade oss in i Annas bil och körde hit igen. Och kollade på vägen. Vi misstänkte ju att den åkte av tidigt, med tanke på att den inte stod så stabilt den stod. Och som tur var så hade den åkt av om en bara, jag vet inte, 20 meter ifrån där vi körde iväg kanske. Ja, men alltså, lägg aldrig saker på julhuset. För vi har gjort det förut, ja. Med hästarna.
pass ska tilläggas. Så att vi fick fixa nya pass och det var ett, ursäkta mig, men rent helvete. Ja. Så gör inte det, bara lägg det i bilen eller i fickan eller någonting. Visdomsord från systrarna Alistran. Men som ni ser så har ju vår kamera klarat sig. Ja, och vi lär oss inte av våra misstag uppenbarligen. Nej. Grabbar. Hej. Hallå killar, har ni kissat? Jag har inte riktigt högt att äta på. Ja men vad gott. Har du kissat? Ja, det har vi gjort. Ja men vad bra. Den är lite matad. Ja. Kom lite mums i mums. Jag har ingen häst. Hej, jag Oj, vad arg du blev. Ja, är du kränkt? Tar ganska lång tid att åka iväg till ridhuset även om du bara ligger typ 5 minuter därifrån. Ja, alltså jag förstår inte, vad är det som tar tid? Ja. Nej, men det är väl att det går långsammare typ att göra i ordning hästarna, att det tar ju, ja. Den totala restiden är typ 20 minuter så jag fattar inte hur det kan ta så mycket längre tid egentligen. Nej, inte jag heller. Men det är ju ändå skönt att vi har möjligheter att rida när det är dåligt väder. Ja. Men ändå kvart så dåligt som jag trodde att det skulle vara idag. Nej, inte jag heller. Vi får se, det kanske kommer. Mm. Men hörni, glöm inte bort att med koden ALPSTRAN10 så får ni 10% rabatt hos YFood. Länk finns i beskrivningen. Men glöm inte att prenumerera på kanalen ifall ni gillar våra videos. Och då visar ni heller ingenting, för nu lägger vi upp lite mindre än vanligt. Mm. Och sen får ni gärna prenumerera på vår podd också som heter Systra Lärmstrands hästpodd. Mm. Och sen får ni gärna spada in vår senaste klipp på den här kanalen också. Ha det gött hörni! Hej då! Hej då!